Så, du är från yttre rymden, va? Hur är det med surfing där? Grip honom! Vi har 626. Strålande. Låt honom vara! Vänta! Högsta rådsdamen, låt mig förklara. Och du ska bara vara tyst där inför vuxna val. Och därför, priset för fångsten går till mig. Du ska vara glad om du slutar på en uttidsfarm när vi är klara med det här. Jag tror att jag... Du! Du är orsaken till allt det här. Om det inte var det för ditt experiment 626 så skulle det här... Va? Så heter Stitch. Stitch då? Om det inte var det för Stitch så skulle... Måste Stitch åka med skeppet? Ja? För Stitch säger jag. Ja. Tack. Vilka är ni? Det är min familj. Jag har hittat den alldeles själv. Den är liten och trasig. Men bra. Ja, väldigt bra.